Spel. Donkey Kong 64 på Nintendo. Är det ett plattformsspel eller? Ja, men det har ju action och äventyrsmoment. Man kan kalla det mer actionspel faktiskt. För du springer runt, du skjuter på fiender, du slåss med dem. Och så har du de här plattformsmomenten och du samlar på saker, typ bananer i det här fallet. Hur är känslan? Ah, äkta spelglädje. Jag älskar det med en gång. Det är helt fantastiskt. Det är ett snyggt spel. Karaktärerna är roliga. De rör sig på bra sätt. Fienden är också bra. Grafiken är helt suverän. Musiken? Musiken. Det är bara fastnar. Gungar runt liksom. För att, ja, det är ett toppenspel helt enkelt. Cirka 700 spänn. Är det värt att köpa? Definitivt. I och med att du måste gå igenom banorna med alla karaktärer. Och de är ju 5 stycken. Helt plötsligt blir det här spelet mycket, mycket större. Så att det här är ju hur många speltimmar som helst, eller i alla fall nästan. Och så är det ett otroligt roligt spel. Vad ger du för betyg? Mycket, mycket väl godkänt. Suveränt spel. Yeah. Huvudspel den här veckan, vad är det? Vad tror du? Ett strategispel. Nästan, men inte riktigt. Rollspel. Det bästa rollspelet någonsin har kommit. Det är alltså Ultima Online Second Edition som kom i somras. Vad gör det här spelet bättre än alla andra? Vi har ju diskuterat rollspel förut, eller hur? Och det ena har varit bättre, det andra har varit sämre och sådär. Jag skulle vilja bara ta försa allt åt sidan och ta fram det här som är en helt annan typ av rollspel. Som egentligen är ett riktigt rollspel. Det vill säga att man kan interagera med andra människor från världens 4 hörn. Det är alltså ett online-spel, vilket innebär att man måste spela det på internet. Man kan inte sitta hemma och spela det på sin dator och sådär, utan man måste vara uppkopplad hela tiden när man spelar. Man träffar ju folk hela tiden. Och genom att träffa folk så lär man känna dem. Och man kan, det finns ett speciellt brevväxlingssystem i spelet, så att säga. Så man kan brevväxla med dem, så att säga. Man skickar små budkavlar till varandra och sådär. Och så håller man kontakten och sen så smider man planer ihop och sen så bestämmer man kanske en tidpunkt om man ska göra något speciellt. Och så gör man det. Ett litet äventyr till exempel. Vad kan det vara, ett litet äventyr? Ja, det kan vara till exempel då att ge sig ut i skogen och hitta ett monster, slå ihjäl, dela upp skatterna. Och sen så när man har gjort det så kan alla splittas upp. Någon kanske ber sig tillbaka till sin hemby, någon annan sticker och köper ett hus någonstans. Vad kostar spelet? Det är hållhaken faktiskt. För det första måste man uppkoppla det hela tiden. Det kostar ju sitt. Sen måste man köpa spelet. Och sen så är det en månadsavgift på ungefär 80 kronor i månaden. Vilket gör att det blir liksom lite väl mycket. Vad ger du för betyg då? Lätt, mycket väl godkänt. Du har tittat lite grann på några andra spel också. Det heter Outcast. Du befinner dig i team som ska färdas genom tiden på något sätt. Va? Och så kraschlandar ett skepp i en värld och du försvinner bort från ditt team. Och du måste komma tillbaka till skeppet och hitta dem. Slade to group. Is anyone reading me? För att kunna göra det här så måste du lära känna den här världen och lära känna invånarna. Och det är det som gör det här spelet, tycker jag, lite speciellt. Jag tycker det är väldigt schysst. Ja, tycker du det är värt att köpa? Ja, det tycker jag. Speciellt också om man inte har ett 3D-kort, tycker jag. Det tycker jag är väldigt sympatiskt att de har gjort ett spel där man faktiskt kan spela utan det. Tycker det är ett höga förväntningar på Tony Hawk Skateboarding. Power Stone är ett annat spel som Karin har känt lite på. Vad är det här? Det här är ett kickerspel som du är på en arena och där du kan använda allting och slåss med. Du springer runt i en 3D-arena. Och det här är otroligt hysteriskt och japanskt. Vad innebär det då? Spelet där man kickar och slåss är hysteriskt. Musiken är helt vansinnig och musen. Man fattar inte någonting från början. För unga spelare så är det så här, vad är detta för spel? Och sen så kommer man in i det och tycker man ändå det är ett spelkänsla. För då börjar man lära sig olika, hela kontrollen och hur man ska göra och få tag på de olika mosen. Men om man inte gillar så här japansk stil, kan man köpa det då? Nej, det tycker jag inte. För det här är väldigt, väldigt japanskt. Det är ultra japanskt. Så det tycker jag inte alls. Nej.
Men om man gillar det? Japansk stil, är det värt att köpa då? Ja, det är det. För att man kommer in i det och det är mycket banor och det är en del karaktärer. Och det är ett bra flickespel. Det här spelet jag har valt den här gången heter Mario Golf och är alltså ett Nintendo-spel. Det är en light-version av de här golfspelen kan man säga. Jag har liksom aldrig riktigt kommit in i de här riktiga tunga golfspelen liksom. Men nu känner jag verkligen att det var skoj att spela liksom. Och det är inte så att det är väldigt, väldigt enkelt liksom. För man måste ändå liksom bestämma var på bollen man ska slå. Om man ska slå en underifrån eller sätta en skruv och sådana grejer. Det tycker jag ändå tillhör lite mer än det allra enklaste så att säga. Så det är inte så här barnspel liksom? Nej, jag tycker inte det. Och sen är det här skön musik och det är lite olika gubbar. Man kan spela Yoshi, jag menar det som gjort för dig, Donkey Kong. Ja. Är det värt att köpa sådär? Ja, jag tycker nog det faktiskt. Schysst familjespel? Ja. Nice birdie! Yeah, all right! Och så har vi ett klick och äventyrsspel för hela familjen. Vad är det för handling då? Jo, Sickan, han har ju en plan. Jag har en plan. Tajmad och klar. In i minsta detalj. Hejsan, det är Sickan. I vanheden, dynamitare Sickan tillbaka. Och den här gången går det ut på att Mjölner, Tors hammare har blivit funnen. Och nu ska de stjäla den. Och för att göra detta så måste de hitta kartor på var Mjölner finns. Och det är utplacerat i hela Europa. Så det är lite så här klurigt då. Så man åker runt olika städer, bland London, Paris. Och i Sverige då såklart. Det verkar ganska lätt. Ja, det här är ett familjespel, helt klart. Men det är ändå väldigt trevligt. Det är fina miljöer, det är karaktärerna är välgjorda. Det är ett bra köp. Ja, det är det. Fast det är från lite yngre. Jag har alltså provat Tarzan. Det är förvånansvärt bra spel faktiskt för att vara baserat på en film. För de spelen brukar ofta vara otroligt dåliga. Men det här är riktigt kul. Alltså, det är ett vanligt enkelt plattformsspel. Där man ska ta sig vidare från level till level. Det här är ett perfekt familjespel. Det är väldigt snällt. Det går ut på att man ska plocka upp små trämynt och hämta frukter i glada färger. För att sen kasta dem på de här stackars aporna. Det är lite tragiskt inslag i det här spelet. Att man faktiskt måste slå ihjäl de här söta aporna. Men det får man ta helt enkelt. Är det inte för barnsligt då? Är det någon utmaning? Nej, jag tycker det är riktigt svårt. Alltså. Det är inte alls för barnsligt. Ah, bygger på serien. Ja, precis. I'm going down south, I'm gonna have myself time. Självklart är det Favvis, programmet är så bra. Men spelet är inte riktigt lika bra, tyvärr. Nej, vad är det för slags spel? Det är ett shoot-map-spel. Det låter roligt, i och med att man får skjuta snöbollar. Det är inget blodigt på något sätt, utan det är ganska enkelt. Mm. Är det någon South Park-känsla i det då? Det här är ju 3D, South Park är ju 2D, så jag är lite besviken. Men i och för sig, man kan inte göra shoot 'em up-spel i 2D på samma sätt. Men är det för känsla om man gillar dem? Tycker man att det är kul? Nej, då? Det är ingen klurighet över det. Och det är kul första 5 minuterna när kartorna säger sina roliga kommentarer. Men sen säger han om igen och det enda man gör är att skjuta ner en massa kycklingar. If you children don't take care of those turkeys, that could be the end of us all. Are you up for it? Musiken då? I serien är det ju så otroligt bra. Ja, musik. Där kommer det också. Introt är ju samma. Mm. Men det är lite jobbig musik. Okay. Vad skulle det för betyg? Är det godkänt? Tyvärr. Jag är faktiskt lite ledsen för att jag hade jättegärna velat ge det här spelet. I och med att jag älskar South Park-serien och musiken så hade jag jättegärna velat ge det mer än godkänt. Men tyvärr så ligger det ligger på medel. Vad är det för spel du har testat?